Att göra rent din bil utvändigt är generellt sett ganska enkelt. Men att göra rent invändigt är en helt annan sak. Eleganta instrumentpaneler med många detaljer och skärmar med en rad olika växlar och knappar med svårt åtkomliga hörn och vrår. Att kunna vara påhittig är nyckeln till framgång, men då krävs det en helt annan slags arbetsverktyg. När du vill ha det rent finns CyberClean, det nya revolutionerande rengöringsmedlet. Med den här rengöringsblandningen så blir städningen, även där det är som svårast, väldigt enkel och snabb. CyberClean är enkel att starta. Den borrar automatiskt igenom även de trångaste utrymmen och tar bort smuts och orenheter på 1 sekund. CyberClean tar sig praktiskt taget igenom varje springa och klyfta som du aldrig annars skulle kunna komma åt och göra rent. Rengöringsmedlets blandning tar sig enkelt in till svåra utrymmen utan några problem. Tryck bara igång och dra ut smutsen. Hemligheten är en 3-i-1-formula som borrar sig igenom och dödar all smuts. CyberClean formar sig efter all slags materia. Tryck igång CyberClean och smutsen är borta. Inte ens de djupaste ställena kommer undan. Med CyberClean så kommer högtalarna att se ut som nya. Det bästa med CyberClean är att det inte lämnar några som helst spår efter sig. Genom mycket noggranna tester så visar det sig att CyberClean tar bort alla slags baciller och mikrober. Vid all beröring eller annan närkontakt så skapas alltid damm. Detta tar CyberClean bort på en gång. CyberClean kan användas flera gånger. Se bara på färgindikatorn och den kommer att säga till när det är dags att byta. CyberClean välkomnar dig till 2000-talet. En revolutionerande och patenterad idé.